Alltså, ska jag ändra nu? Jo, vi ska ta små grodorna. Och vet ni hur en groda låter? Hur låter en groda? Ah, så där låter grodorna, just det. Små grodorna, små grodorna är lustiga att se. Små grodorna, små grodorna är lustiga att se. Det gör de, det svansar hava det. Det gör de, det svansar hava det. Kua-ka-ka-kua-ka-ka-kua-ka-ka-ka-ka. Kua-ka-ka-kua-ka-ka-kua-ka-ka-ka-ka. Så kör vi om grisarna. Tycker ni inte det? Jo! Och de har både svansar och öron. Och de säger, vad säger grisarna? Nej! Okej, små grisarna är lustiga att se.